Okej, jag ska väl egentligen medge att Vem vill bli miljonär är lite efter min tid. Inte riktigt. Det är fortfarande ett sånt där program man satte sig ner och tittade på. Men själva spelet är väl egentligen inte någonting jag spelade så jätteofta. Jag minns att jag hade det till mitt PlayStation. Men det var ett familjespel. Det vill säga, det var det där spelet som man ibland kunde spela med mamma och systern, såvida inte systern snodde Crash Bandicoot. För var det någonting jag inte räknade med när jag skaffade min PlayStation, så var det att min syster skulle älska Crash Bandicoot. Det gjorde hon i alla fall. Så i alla fall. Hej, det hela... välkommen till Vem vill bli miljonär? Här har du chansen att vinna 10 miljoner virtuella kronor genom att svara rätt på 15 frågor i rad. Är du beredd? Nu sätter vi igång. Virtuella kronor, ni menar bitcoins. Tack. Är det bara du som ska spela? Eller har du något? Då blir det bara du och jag och datorn. Skulle du vilja vara snäll och ange ditt namn? Det kan vi väl göra. Musen verkar inte fungera så bra här, men som tur är så verkar det gå lika bra att använda tangentbordet. För här kommer din första fråga som är värd 1000 kronor. Jag tycker om att det är helt tomt. Vem har skrivit böckerna Hallänning, svensk, europé och Uppdrag fred? Uppdrag fred, det är väl Carl Bildt. Bra, nu har du 1000 kronor. Det är verkligen intressant att mus... Det kan vara emuleringen, men musen fungerar överhuvudtaget inte. Vad är det snabbaste simsättet vid tävlingar i så kallat fritt simsätt? Jag har faktiskt ingen aning. Jag kan bara gissa att det är crawl eller fjärilsim. Men vi prövar crawl då. Väljer du det alternativet? Rätt svar. Du har 2000. Alltså fjärilsim ser ju å andra sidan snabbare ut. Du är 13 frågor från 10 miljoner. Vad sägs om det här för 3000 kronor? Folkrikaste världsdel, det är Asien. Du tror att det är A. Helt riktigt. 3000 kronor. Det var ingen tvekan på den punkten. Här kommer fråga 4 av 15. Det går jättebra. Ta god tid på dig. Nu är vi uppe i 5000 kronor. Vad kallas en träff inom fäktningssporten? Det borde väl vara en touché. Jag tror att det är det. Du har rätt. Du får 5000 kronor. Du har fortfarande kvar alla tre livlinorna. 50-50, ring en vän och fråga publiken. Det här jag tänker inte fråga en publik som inte finns. Du går här från tomhänt. Du är 11 frågor från 10 miljoner. Den här frågan är värd 10 000 kronor. Här kommer den. Vad kallas handel med kyrkliga ämbeten? Det här är det sista tillfället som du riskerar att gå hem tomhänt. Jag vet att det inte är ergonomi. Jag skulle gissa frivoli är lättsamhet. Å andra sidan, det är mycket möjligt att frivoli kommer från just lättsamheten i att handla med kyrkliga ämbeten. Jag kan inte tänka mig att det var någonting de faktiskt ville ägna sig åt. Men samtidigt är liksom frivoli och ergonomi är de enda två detaljerna som jag känner till. Vi kör fråga publiken då. Okej, du har bestämt dig för att fråga publiken. Vill publiken vara vänliga och rösta? Jag kom precis på att jag egentligen... De är säkra på att det är C. Ja, publiken gav en tydlig fingervisning. Det sitter ingen publik där! Men okej, vi litar på publiken som inte finns. Nu är du garanterad 10 000 kronor. Okej, då har vi använt en livlina. Egentligen borde jag använt 50-50, men jag är rätt övertygad om att min tvekan där hade kvarstått i alla fall. Du har nu minst 10 000 kronor. Vad som än händer i fortsättningen får du med dig 10 000 kronor härifrån. Nej, det får jag inte. Kan du lika gärna fortsätta och spela om 20 000 kronor. Vilken av följande skådespelare är inte med i Ghostbusters-filmerna? Harold Ramis, Bill Murray vet jag med, Dan Aykroyd.
McRide vet jag inte. Chevy Chase. Ja. Och det här är liksom filmerna. Jag gissar på Chevy Chase. Det känns inte rätt. Det är ren gissning. Du har garanterat 10 000 kronor. Men nu har du 20 000. Uppenbarligen fastnade någonting av Movies That Made Us. Nu börjar det bli allvar. Från och med nu ökar din folk ganska snabbt. Du har 20 000 kronor och det är 9 frågor kvar till 10 miljoner kronor. Den här frågan är värd 40 000 kronor. Hur många poäng står ett game i squash av? Jag gissar på 15. Du tror att det är A. Fullständig gissning, jag har ingen aning whatsoever. Svaret är fel. Det rätta svaret var... svaret var fel. Svaret var väldigt, väldigt fel. Idag går det härifrån med en check på 10 000 kronor. Du behöver inte gå tomhänt. Bra jobbat. Kom tillbaka snart igen och spela Vem vill bli miljonär? Jättebra. Okej. Då börjar vi om. Bättre kan jag. Du har 15 frågor kvar till 10 miljoner. Och om du är beredd att börja spela kan du titta på den här frågan för 1000 kronor. Vilket av följande alternativ kan vara en lämplig dessert? Det är väl en sorbet om inte annat. Bra gjort. Du har 1000 kronor. Ta en titt på den här frågan värd 2000 kronor. Vilket av följande ord betyder rätt troende? Jag skulle gissa på att det är ortodox. Du tror att det är C. Med tanke på att det finns något som heter ortodoxa kyrkan och kyrkor tenderar att vara väldigt, väldigt... Vi är bäst, vi gör rätt, vi tillber Gud, allt det där. Den är värd 3000 kronor. Vilket ord får dig att förstå att engelsmannen pratar om någonting som hände igår? Det är Yesterday, vilket också är en låt med Beatles, va? Bra gjort. Du har nu 3000 kronor. 12 frågor kvar till 10 miljoner. Den här är värd 5000 kronor. Så ta god tid på dig och fundera på den. Vilken skådespelare har gift sig med Elizabeth Taylor 2 gånger? Tänk efter noga. Du har fortfarande kvar alla 3 livlinorna. 50-50, ring en vän och fråga publiken. Alltså det här är ju väldigt... Jag är inte bra på när det kommer till sådant här. Vi prövar väl Richard Burton. Är du absolut säker? Nej, det är jag inte. Jag har antagit en jävligt fel. Det är rätt svar. Och det är värt 5000 kronor. Ja, ah, jag hade inte fel i alla fall. Allt är något. Du har fortfarande kvar alla 3 livlinorna. 50-50, ring en vän och fråga publiken. Du är bara en fråga från din första säkerhetsnivå som garanterar dig 10 000 kronor. Här kommer den. Vem betraktas som den moderna sionismens grundare? David Ben-Gurion eller Golda Meir? Var inte Golda Meir egentligen en premiärminister i Israel? Medan David Ben-Gurion snarare är grundaren. Vem Herzi är, det vet jag inte. Ärligt talat inte. Ja, vi säger väl David Ben-Gurion. Du behöver inte svara på frågan om du inte vill. Är det ditt definitiva svar? Du verkade rätt säker på din första säkerhetsnivå. Men det är tyvärr fel svar. Aha, jag har ingen aning vem Fyodor Herzl är för någonting. Min kunskap om... nej.
Tredje gången gilt då. Vi kör tredje gången gilt. Alltså jag tycker om frågesporter. Vem tycker liksom inte om... Vem tycker inte om frågesporter liksom? Jag borde i och för sig kanske frågat publiken. Hur översätts vanligtvis den engelska titeln mayor? Det är med borgmästare. Bra gjort. Du har 1000 kronor. Här kommer fråga två. Den är värd 2000 kronor. Vilket av följande skådespelare har aldrig varit med i Lorry-gänget? Det måste väl ändå vara Dolph Lundgren. Jag skulle vara väldigt förvånad om Dolph Lundgren har varit med i Lorry-gänget. Så långt har allt gått bra. Fundera på det här för 3000 kronor. Vad av följande är en sorts healing? Det är antagligen en helbragdagörelse. Bra gjort. Du har nu 3000 kronor. Du har 3000 kronor. Men du kan fortfarande gå härifrån tomhänt. Det hoppas jag att du inte gör. Så ta en titt här. Vi är uppe i 5000 kronor. Vilket år började TV4 och sända? Av alla de här så var det nog 1990 faktiskt. Tror du att det är B? Är du nöjd med det svaret? Ja, det är. Nu har du 5000. Bra gjort. Du har fortfarande kvar alla tre livlinorna. 50-50, ring en vän och fråga publiken. Det här är ja, jag borde använda dem lite mera också så att jag inte riskerar att falla bort på en från 10 miljoner. På en seg fråga. Den här frågan är värd 10 000 kronor. Här kommer den. På vilken kontinent lever majoriteten av berberfolket? Det här är det sista tillfället som du riskerar att gå hem tomhänt. Så ta god tid på. Berberna är väl Afrika? Är du riktigt säker? Nu är du garanterad 10 000 kronor. Mycket bra. Gott så. Det där innebär att du har minst 10 000 kronor i bagaget. Vi försöker dubbla det med nästa fråga. Här kommer den. För 20 000 kronor. Vad kallades barer som olagligt serverade sprit under förbudstiden i USA? Ja, det är uppenbarligen speakeasy, för det är den enda term jag känner igen här. Du tror att det är A. Du var garanterad 10 000 kronor, men nu har du 20 000. Du klarar dig fint. Du har 20 000 kronor. Titta på den här frågan för 40 000 kronor. Vad betyder det franska ordet restaurant? Aj då, det vet jag inte. Tänk efter noga. Du har fortfarande kvar alla tre livlinorna. Vi tar 50-50 då. Du tänker använda livlinan 50-50. Datorn tar nu bort två av de felaktiga alternativen. Det rätta svaret finns kvar tillsammans med ett felaktigt svarsalternativ. Nu har du C och D att välja på. Är du säker på att du vill svara? Jag har säkert fel. Det är säkert fel. Svaret är fel. Det rätta svaret... Ah! Jag var så övertygad om att vederkvickande var ett för konstigt ord för att det skulle vara en korrekt översättning. Check på 10 000 kronor. Du behöver inte gå tomhänt. Vi prövar helt enkelt. Tack. En gång till. Så får vi se om vi åtminstone kan försöka stanna någonstans. Du har över 10 000. Till 10 miljoner. Och om du är beredd att börja spela kan du titta på den här frågan för 1000 kronor. Segt alltså. Vad avser de avser utbörlingar? Bra gjort. Du har 1000 kronor. Men det var så segt att jag dessutom satte en 50-50 på någonting som var fel dessutom. 2000 kronor. Vad är den arkeologiska termen för en avskräddeshörd från en stenåldersboplats?
kökenmödding, avfallsnäste, slaskhög eller stinkhåla? 50-50, ring en vän. Det känns som stinkhåla eller slaskhög är väl egentligen det man skulle använda, men... Det här är säkert jättefel. Tyvärr, det blir en tidig sorti för dig. Det är fel. Kökenmödding. Vad fan är det för danska? Jag är så ledsen, det är mycket sällan som någon får mycket bra. Till en man. Vi prövar 50 gånger gilt då. Det där var verkligen bara... Det är ren och skär danska. Okej. I vilken av följande racketbollar måste bollen slås på volley? Och det är väl badminton ändå. Det vill säga när bollen är i luften. Du tror alltså att det är A. Är du säker? För i tennis, bordtennis och squash måste väl ändå bollen studsa. Medan badminton handlar om att bollen ska vara i luften. Fundera på den här frågan som är värd 2000 kronor. Vad gör man när man skiljer det klara fettet i smör från bottenskiktet? Man skirar det. Du tror att det är det. Rätt svar. Du har 2000. Här kommer fråga 3. Och den är värd 3000 kronor. Vilken av följande grupper har försökt sig på att framföra ABBA-låtar? Jag tycker ju 18, så herregud. De hade jag glömt bort. Jag hade helt glömt bort att 18 fungerade. Helt riktigt. Eller att de fungerade. För fungerade gjorde de inte. Men att de fanns hade jag glömt bort. 12 frågor kvar till 10 miljoner. Den här är värd 5000 kronor. Så ta god tid på dig och fundera på den. Vad hette huvudpersonen i tv-serien Helgonet? Det har jag ingen aning om. Men publiken vet säkert. Publiken ser säkert jättemycket på tv. Publiken, kan ni vara snälla och hjälpa till nu? De är säkra på att svaret är B. Ja, publiken gav en tydlig fingervisning. Eftersom det inte sitter någon publik där så... Vi kör Simon Templar då. Nu har du 5000. Bra jobbat. Du har 2 livlinor kvar. 50-50 och ring en vän. Du är bara en fråga från din första säkerhetsnivå som garanterar dig 10 000 kronor. Här kommer den. Med vilken förkortning benämns ofta det europeiska fotbollsförbundet? Det måste väl ändå vara UEFA om det inte är... Väljer du det alternativet? Ja, det gör jag. Nu är du garanterad 10 000 kronor. Mycket bra. Grattis! Nu har du 10 000 kronor, vad som än händer. Här kommer fråga 6, som är värd 20 000 kronor. Den här rösten är jäkligt glättig. Vilken av följande personer är inte en av programledarna för TVT:s Folkhemmet? Ta god tid på dig. Du har 2 livlinor kvar. 50-50 och ring en vän. Jag ska lista Jan Scherman, inte Jan Scherman tidningsjournalist. Du var garanterad 10 000 kronor, men nu har du 20 000. Nu är det bara 9 frågor kvar till 10 miljoner. Och hoppen börjar bli större. Tänk bara på att förlusterna kan bli ganska stora också. Ta en titt på den här frågan för 40 000 kronor. Vilket år hade musikalfilmen Singing in the Rain premiär? Jag ska visa på 62. Och det är inte mitt slutgiltiga svar. Vi ringer en vän bara för att se hur den livlinan funkar. Då ringer vi upp din vän. Men du behöver inte använda förslaget som du får.
Hallå? Hej Lisa. Det här är från Vem vill bli miljonär? Hejsan. Vi har stött på en knepig fråga. Och du måste hjälpa din vän att ta sig vidare till 40 000 kronors nivån. Ja, jag ska verkligen försöka. Hoppas du är beredd Lisa, för här kommer frågan. Vi vill bara ha ett svarsalternativ. Jo, den kommer jag ihåg så väl. Med Gene Kelly var det ju. Jo, den hade premiär 1952. Ja, det måste det ha varit. Tack för hjälpen Lisa. Nu måste du bestämma dig. Lisa tror på det, men det är du som måste svara. Då svarar vi väl på det då. Får vi se om Lisa har rätt. Det är rätt. Du får 40 000 kronor. Tack Lisa, som jag inte känner. I alla fall, jag känner ingen Lisa som verkar vara i den åldern i alla fall. Om du svarar rätt på nästa fråga är du halvvägs till 10 miljoner. Lycka till. Här kommer den, för 80 000 kronor. Vad är en person som betraktas som persona non grata? De är icke önskvärd. Är de? Du tror att det är C. Du hade 40 000 kronor, men nu har du 80 000. Du får 160 000 kronor om du kan svara rätt på nästa fråga. Det är nummer 9 av 15. Här kommer den. Vem regisserade filmen 7 vågade livet? Vi kör 50-50 på den, för jag har aldrig sett den filmen. Det är filmen. Dags att utnyttja livlinan 50-50. Datorn tar nu bort 2 av de felaktiga alternativen. Det rätta svaret finns kvar tillsammans med ett felaktigt svarsalternativ. Det är tydligen säkert att det inte är det. Jag är inte säker alls, men jag är villig att ta smällen. Du har 80 000 kronor, och du har precis vunnit 160 000 kronor. Du har 160 000 kronor. Du kan givetvis stanna om du vill. Ta god tid på dig och fundera. Det här är fråga nummer 10 som är värd 320 000 kronor. Vad använder ishockeyspelaren när han gör sig skyldig till en crosschecking? Klubban, pucken, armbågen eller skridskon? Även om jag är säker på att det är skridskon, så trycker vi på stanna. Du måste fortsätta för att kunna få 320 000 kronor. Är du säker? Vi stannar där. Det är bättre med 160 000 säkra än att riskera de 10 000 vi hade. 160 000 kronor härifrån. Och dessutom får du ett stort tack. Det är jättesynd att du drar dig ur precis före säkerhetsnivån 320 000. Men du har klarat dig oerhört bra. Du kanske klarar dig ännu bättre nästa gång du spelar Vem vill bli miljonär?